Tjena, jag är trollkarlen Sicko. Bolltrixet är en form av teknikmärke. Här får du många roliga och kluriga uppdrag som du utför själv eller tillsammans med en kompis. Alla uppdrag gör du med bollen. Du kan enkelt följa dina prestationer och framsteg på resultattavlan. Jag vill gärna se fler kreativa och tekniska fotbollsspelare i Sverige. Därför behöver just du träna mycket. Inte bara med ditt eget lag. Uppdragen i Bolltrixet kan du i princip utföra var som helst och när som helst. I menyn kan du hitta bra och nyttig information. För att komma till menyn, tryck på menysymbolen. Här kan du bland annat komma åt bakgrunden till Bolltrixet i lite kortfattad text. Det finns även en mer djupgående variant som du kan länka dig vidare till. I avsnittet Hjälp hittar du bland annat denna manual och även annat som kan hjälpa dig om du fastnat. På resultattavlan hittar du dina ihoptjänade poäng och dina medaljer. Guld ger 15 poäng. Silver ger 10 poäng. Brons ger 5 poäng. Flitighetspoängen är värd 1 poäng. Du får flitighetspoäng varje gång du gör ett uppdrag. Dock högst 15 gånger per uppdrag. Sickos femma är ett extra uppdrag som finns på varje stapel. Lyckas du med Sickos uppdrag får du 5 extra poäng. Under kapitlet Fair Play förklarar jag och några av mina polare viktiga saker som du bör tänka på för att bli en duktig fotbollsspelare och en god kompis. Tryck på Illusionsbiblioteket för att se massvis med nya, fräscha och fräcka teknik och anfallsövningar. Använd även Illusionsbiblioteket för att bli en bättre fotbollsspelare. Du kan alltid klicka på träna-ikonen för att komma till staplarna så du kan börja dina uppdrag. I stapeln Sverige och Brasilien är det generellt lättare att kunna ta medalj, medan det blir svårare att ta medalj allt eftersom i staplarna mer till höger. Längst upp på stapeln ser du om uppdragen är för en eller två spelare. Gröna lås är öppna för att göra uppdrag. Röda lås är låsta tills man gjort underliggande uppdrag. Medaljerna visar vilken medalj du tagit på just det uppdraget. Den lilla silvriga knappen vid din medalj visar hur många flitighetspoäng du har på just det uppdraget. Din totalpoäng visas längst ner till höger bild. Starta ett uppdrag genom att trycka på ett grönt lås eller en redan tagen medalj. Under Gör så här hittar du information om hur du utför ditt uppdrag samt vilket material som behövs. I de flesta uppdrag krävs bara en boll. Annat material som kan behövas är konor eller något som kan representera konor. Det kan behövas målburar samt något som kan stå som ett bollplank. Tidtagarur och timer är inbyggt i programmet. När du ska mäta ut avstånd så ska detta göras i tomtesteg. Ett tomtesteg är längden på just din fot. Så är avståndet 40 tomtesteg så räknar du ihop 40 och dina fötter. Under mitt rekord ser du ditt bästa resultat på det uppdraget samt vilken medalj du har. Tryck på play-knappen på videon för att se ditt uppdrag. När du sett ditt uppdrag så tryck på start uppdrag här för att sätta igång. Fyll i ditt resultat och tryck på skicka. Jag hoppas du kommer ha riktigt, riktigt roligt. Kör nu igång med ditt första uppdrag. Psst, behöver du se denna video igen så gå in under hjälpavsnittet.